never told her I love you. Times will come and I will always be true. It's how I do. And when I'm away, my mind is still with you. So I'm stuck in this game. So tell me when the time is right. It's like my feeling I hooked up with the first class flight. My loving you since first time. So don't leave me with the dust behind. And maybe you and I, we can hook up together. And I will make them jealous. And even up in heaven. And if it's cool with you, I ride too. But I'm a fresh boy and you about the old school. Daddy, how it's supposed to be. Cause you by my side are convincing me to live in free. Oh, yeah. And if this is the kind of love my mama warned me about, I'm in trouble. I'm in real big trouble. If this is the kind of love the old folks warned me about, I'm in trouble. Yeah. I'm in real. Oh, come on, do me a favor. And someone please come 911 and tell them. Vi hörde Gustav göra 911. Anders, varsågod. Jag har ju jobbat med Wyclef och nu fick jag det sagt också. Vi brukar säga dem ute i Sverige. Så här, han skulle säga precis samma ord som jag kommer säga nu. Du har en otroligt fin ton. Och nu när man fick höra det bakom musik så blev det så självklart för mig att du är verkligen 2013. Om man tittar på Daft Punk is Get Lucky, du skulle lika gärna kunna sjungit den också. Helt, alltså super. Du får en klappa med. Tack så. Jag tycker att det är jättekul att du har plockat in ett nytt element i Idol, vilket är rappen. Och det är kul att du behärskar den tillsammans med så pass bra sång. Det jag eftersöker nu, det är samma kaxighet, samma självsäkerhet som du hade i gruppmomentet. Mer ansiktsuttryck, mer utstrålning. Jättebra jobbat. Jag kan bara säga en sak och det berömmer mig själv. Jag har väldigt god smak som reste mig upp där i Linköping. Jag tycker du är grym. Det är precis vad Idol behöver 2013 och kändes att den här tävlingen vaknade. Och det var bra idag, du har jobbat på det över sommaren. Se bara upp så du inte blir en studiosångare nu, för med den rösten, om du går ut på en scen ska du äga den. Men du är en grym talang. Jag vill ha dig kvar i den här tävlingen. Tack så jättemycket.